Äter du kött? Ja, det gör jag. Väldigt, väldigt lite. Jag äter mest. Jag brukar säga att jag är pescetarian. Jag äter ibland kött om det bjuds på, typ om man ska på middagsbjudningar. Men inte annars hemma. Äter du kött? Nej, det gör jag inte. Skulle du kunna tänka dig att sluta äta kött för klimatet? Nej. Jag äter inte så mycket kött, så det är väldigt enkelt. Men om vi inte äter kött så får vi ingen protein. Jo, det finns protein. Jag skojar, jag äter inte kött, jag skojar, men jag skojar. Okay. Som det ser ut just nu så behöver jag ju inte sluta äta kött för att rädda klimatet. Eller det har i alla fall inte framförts på ett så stort sätt i allmänheten. Jag tycker alltså vegansk mat är väldigt gott liksom, så att jag kan 100% tänka mig att börja äta mindre kött. Hur kommer det sig att tjejer i din ålder är bättre än alla andra på att göra det? Det är väl för att vi har vuxit upp mer med den liksom informationen än vad de äldre generationerna har gjort. Unga är lite mer öppna för förändringar, inte lika kvar i de gamla samhällsmönstren och kanske vågar gå utanför våran comfort zone lite. Vilka nötter gillar du mest då om vi ska fortsätta på protein? Cashewnötter, eller mandlar, eller hasselnötter. Det finns så många. Alla tre var rätt. Ja. Alla tre var helt. Ja.